Kristin Kaspersen är på väg tillbaka. Efter en tuff period skriver hon nu på Instagram att hon kan träna igen och att det är en fantastisk känsla. Kaspersen har tidigare berättat för Expressen om hur hon arbetade för fullt samtidigt som hon var utbränd utan att själv inse hur hon faktiskt mådde. Hon berättade även att hon gick ut med sin berättelse för att inspirera och hjälpa andra personer som befinner sig i samma situation. Nu skriver Kaspersen att hon vill skynda långsamt framåt och att hon återigen är på rätt väg.